med bakom stenen, ja bra. Ja, sidan, sidan, sidan. Kommer sidan, eller bakom oss, bakom oss. Hallå, va? Oj, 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 tio, oj. Ja, han fick mig. Han, han är där. Okay. Jag står flaggan bara. Men de kommer sent, de kommer henne på. Ah, sidan ner eller bakom oss. Men de där jäveln. Så de är överallt. Du står inte. Du står inte öppet. Ja, precis. Ja, det här kommer vi bron. Passera vid sidan om bron. En håller bron. En hukarna på mig så snabbt. Pressa då. Sen är det inte rätt för dig. Ja, det är snubbe här. Va? Jag kommer inte ut. Åh, oh, skit. What? C4, du skämt. Jag har solen i ögonen. Nu, de kommer från sidan här, sidan här. En nere. Vänsterflanken också. Ja, precis. Vänster. Ser en. Två, en uppe på bron. Gud. Nere. Objective Charlie has been neutralized. Man, ditt bulldog helvete. Nej, men vad fan, sniper från sidan. Bakom. Du tar för fan, han spanar, de är där. Är det B? Åh, Pats Ek. Han var byt i just då. Det är kul det här, vi säger, åh jävlar! Det är två pers där. Nej, jag fick... Nej, jo, det var två. Jag är snabb i revive på Tobbe. Ja. Tackar. Vi har neutralized objective alpha. There you go, you're up. Bulldog med ljuddampar var jävligt grym. Vi har tagit objektiv alfa. Vad går ni mot? Sniper på B. Ja, ja. Alla på B då. Tobbe, ja. ge orden för tryck på B och sen trycker på Q. Vi springer som en grupp. Sniper, alla, vi kommer flank. Oh shit, vi kommer. Nu, vi går perfekt väg. Vänster sida. Och höger. Jag håller inte en. Skydd. Han är bakom en tåntande. Ah, suppressa. Oh shit. Heads up, hostile soldier. South of your location. Jävlar, det här kan bli jobbigt. Ah, kör du med fyr igen. Jag går runt långt höger. Ah shit. Jag följer med dig. Är det en snipe? Ja, sniper ute. Ja. Ja, skjuter mig på. Ja, vi testar här nu. Det är flera folk. Fina på taken. Nej, det är tomt där vad jag ser. En är där, han dog. Jag rör uppåt. Ja. Det är det inte. En fiende, jo, fiende på taket, någonting. Det är fiende nere. Ja, vid flaggan. Jag ger dig en full. Asch! Jag har jättelite HP kvar. Ja, upp. Ligger med kit uppe på trappan. Åh! Någonstans bakom oss. De är bak. Vid väggen där. Ah. Noj. Ja, kommer en vid flaggan, en vid flaggan. Det kommer den bakom mig, bakom mig! Uppe på bron. Nästan, du lyckades nästan kasta den till. Bron nere. Ja, där, tack. Du tänkte inte vattnet att vara. Adam. Ja, får det.
De har... sticker vi också. Ja. Av flaggan. Tar du höger eller vänster? Oh shit! Ja, vi blir totalt... Tar du höger? Hej Olle, hoppa in. Jag tar Olle. Höger trappa. Jag tar vänster. Olle. Fiende höger trappa. Jag har Olle. Olle. Åh helvete. Objective Echo has just been neutralized. Heads up! Hostile soldier, due east of your position. I'm stunned. We've taken Objective Echo. Ja. Ja, det är folk i... Jag blev knivad en utav vagnarna. Va? Jag behöver... De är nästa attack. Jag bara gör här. Tackar. Oh shit, där kommer det fucking! Det är jag för dig. Jaha. Ah, det får följa mig där. Vi måste hålla i där nu, de är överallt. Ah, de spanar för fan! Åh, oh, själva. Vad gör du, Alex? Han är ryggig kör då. Kommer mot bra. Nej, du, de är på väg mot A från B. En bil där. Ja. Vi skär av dem vid högra trappan ner. Fattat. Det kommer en båt, en liten båt. Han hoppar ut. Han är död. Det är en fyrhjuling istället. Borde inte jag låst upp lite sikte nu till det här vapnet eller? Och du var många där. Ja. Men vad fan din jävla... Nu står du ju killen utav mig. Usch! Med en roadkill. Vi är huset, vi är huset. Helvete. Höger sidan. Shit, jag har jättelite liv. Oj. Är du, Olle? Va? Synd. Men du, de är fortfarande. De är vid den här lilla... Inne i den. De ligger vid bron. De ligger och campar vid bron. Vi kan. Nu är de tre vid bron. Vid bron. Skjut på bron. Följ på den. Många som helst vi ser såhär. Ja, det finns han. Vi köper mot sig såhär. Och du, det är jättemånga på bron, stäng granater! Ja, på bron var det folk, ja. Micke är med skott. Fan är det? Bron rensar. Ja, du, det är någon i huset vid bron. Nej. Det är precis. En sniper och boom. Jag tog det inte rätt sätt, Micke. Vi sätter att jag tog det stor pistol. Så var det inte stor. Och laggade så jävla. Jag har ju lagt nu när jag filmar nämligen. Så det drar ner så under helvete. Jag kan behöva backa på. Shit, jag är en nedhållande eld här. De är uppe för det. Åh, shit. Sidan, höger sida. Perfekt, ja, perfekt. Push up. Väs då, väs. Här är Melik, lägg på. Ah, shit. Bakom. Nej, jo, bakom. Vi gjorde en trade, skit. Jag restar mig snälla. Jag ligger här i död. Vem teambaggar mig? Folk på taket på Erik. Vem teambaggar mig? Inte jag. Folk på taket. Vem fan var det som teambaggar mig? Inte jag. Jag säkert stod teambaggar mig. Vad var det? Jag var så att jag ligger död där. Och sen kom jag på att jag inte hade medkit och bara satte mig på dig. Ja, precis. Ja,
precis, jag visste att det var du den där sniper, jag visste det. Jag behöver ammo. Ah shit, oh, du, de är på väg, de är för Caesar. De är för Caesar igen.